Vi visar det sjunde programmet i serien här i Sverige. Svärföräldrarna är rubriken och vi vill påpeka att den här filmen inte är någon dokumentär i vanlig bemärkelse. De medverkande har improviserat fram både handling och repliker utifrån egna erfarenheter och värderingar. Är du nöjd nu, Milla? Med det du har ställt till? Ja. Här har mamma och jag försökt att ordna det för oss här så vi skulle få träffa Görans föräldrar och vi skulle få vara tillsammans ett tag. Sen bara tar du hänsyn till hur du känner, hur du tycker. Egentligen är du ganska nöjd med att det blev så här, pappa. Jag är nöjd med att det blev så här. Ja, det är du, för du gillar inte dem. Är det så här du tror att jag skulle vilja ha det? Att våra gäster som har kommit så långt ifrån ska behöva åka hem nu? När vi skulle ha det här i ett par dagar och haft träffat varann och lärt känna varann ordentligt. Vad är det för mening med det här egentligen, att ta hit Görans föräldrar? Varför jag är med barn så var det väl ingen anledning att de skulle komma hit så snabbt. Men snälla Camilla, du kan väl inte börja och krångla nu? Det var pappas idé. Men mamma, jag känner att jag skulle behöva mycket mer tid att tänka igenom det här. I varje fall så är vi tvungna att ställa upp båda två på det här nu. Ska förresten ha det där på dig? Du tänker bara på kläder. Välkomna till vår ö. Och det här är vårt gamla hus, Villa Solvi. Trevligt att ha här. Så fint det är. Ja, Inga och Camilla, här har ni oss. Hej. Hej. Det är jag som är Camilla. Nej. Det här är min mamma. Här i Sverige träffas varje år omkring 70 000 par svärföräldrar för första gången. Ja, vi går väl direkt upp på ett rum. Här i Sverige gifter sig ungefär 100 par varje dag. Av dem är det 12 som gifter sig för andra gången. Men om 100 gifter sig varje dag så är det 55 par som skiljer sig. Vad som händer med svärföräldrarna efter en skilsmässa är det ingen som vet. Här finns ingen statistik.
det här är ert sovrum. Tackar. Börjar jag nästan ångra att få åka hit. Jag är nervös, jag med. Jag måste säga det att Millan och Göran har ett helt annat utgångsläge i den här generationen tidigare än vad vi hade till exempel på 20-talet. Ja, jo, det var jag absolut med om fullkomligt. Jag ska tala till dig en sak. Mitt utgångsläge det var det att man föddes ju naturligtvis fattig. Den generation som jag var i. Ja, jag använder det ordet. Vad menar du med att dra ner arbetstiden? Ja, alltså målet för mig är att kanske jobba en 4 timmar, men ändå försöka på den korta tiden, göra lika mycket som tidigare, så att vara effektivare helt enkelt. Som du vet så har ju Göran varit gift 2 gånger förut, och det var med väldigt rara flickor, både snälla och arbetsamma och ambitiösa, och ändå så har det spruckit. Jag förstår inte varför. Så jag skulle vilja jobba med sånt som jag tycker är roligt, va? Och som jag tycker är festligt och kul att jobba med. Det var ju på den tiden, på 20-talet, så var det naturligtvis nästan en orimlighet för en arbetarpojke att få studier. Det var de som hade pengar. Jo, ja. Vi var gifta i 4 år. Men det sprack av flera skäl, men bland annat därför att han jobbar jättemycket, han jobbar jämt. Och sen så var vi oense om det här med barn. Han ville inte ha barn och det ville jag ha. Min far han sa sen nej, det blir ingenting utav. För att han ska hjälpa mig i skog. Som jag också fick köra som 14-års grabb. Ja, du tror nu att det ska gå bättre med Göran. Hur har du kommit till just 4 timmar? Varför inte 3, 2? Nej, jag har räknat efter själv hur, vad det jag vill göra på dagarna. Och det är ganska mycket saker. Det är, alltså, det är inte bara, man vill inte bara jobba längre, utan det är så mycket annat man sysslar med. Och 4 timmar tycker jag är ganska lagom. Det var kurser. Korrespondenskurser. Och sen fanns det en sak som kallas sig föreläsningsaftnar. Som var väldigt bra. Ursäkta mig. Gå ut i köket. Vi träffas senare. Vi har valt den här miljön därför att vi tycker att här kan vi i lugn och ro och ostört så får vi lära känna varann och diskutera en del praktiska problem i samband med giftermålet mellan Camilla och Göran. Inga och jag har förstått att Millan nu har träffat en man som där de delar varandras åsikter och uppfattningar. Även om jag måste säga att de här åsikterna och uppfattningarna ibland ligger långt ifrån mina egna, eller hur Millan? Skål och välkomna till bords. Jag tycker inte om när du skojar med mina åsiktsskillnader från dig, pappa. Nu skojar du om dem? Ja, jag tycker inte om när du nämner dem på det viset. Som här, det... Ja, tvärtom. Jag sa ju det, jag är tacksam för att du har träffat en man där ni delar de här åsikterna och att det är ju väldigt viktigt. Det är ju viktigare. Vi har ju inte samma åsikter om allting vi heller, det har man ju inte. Åh, nej, nej. Jag har ju inte mamma och du heller. Nej, aj, det har vi ju inte. Fastän... Jag hyser väl de flesta åsikterna stämmer väl med mammas, antar jag. Det blir så med tiden. Eller? Jag tycker inte om. Tack ska du ha, Inga. Nu är den här dagen över.
Du måste haft det jobbigt. Men du har skött dig fantastiskt. Ja, du brukar då aldrig diska åt mig. Jag kan väl inte göra det då du gör det. Ja, det händer väl någon gång. Du ska inte vara orättvis. Ja, när hände det sist? Va? Ja, du var på syfrihetsröt, tror jag. Jag tror det. Ja, vi byter samtalsämne. Skål allesammans. Ska vi ta en allgemeines här? Skål. Jag vill komma åt den där glorifieringen utav att det är så bra att jobba mycket, va? Han kanske aldrig... har tyckt att det är skojigt att jobba. För har man ett jobb, säg att man har startat ett företag eller man har kommit på någonting som man vill åstadkomma något med det, har han verkligen inte känt någon gång att då kan det vara svårt att sluta jobba. Man vill hålla på tills det är färdigt. Man, sen finner man att nu är jag tvungen att vila ett tag. Det är inga 4 timmars pass. Nej. Men. Jag minns det framstånd som heter det fonetiska alfabetet. Oj. Ja, ni som är lärda var ju skratta och tänk, förstår du? Ja, men nu kan... Och därför så, det är klart att det enklaste språket man fick läsa direkt efter vokaler och konsonanter, det var ju faktiskt latin. Oj. På sätt, jo. Och... Har du läst latin? Nej, inte det, inte, men jag kan väl åtminstone, tror jag, räkna till 10 på latin. Ja. Och du som nu är lärare, varför använder du inte, lär du inte till exempel grundskolan och räkna till 10 på latin? Ja, det har en oerhört praktisk betydelse. Vi säger till exempel som prima, va? Mm. Det är primo till exempel. Ja, prima virke sekundo. Ja. Det tar kvart och det är kvartett, kvinto. Sexter. Det här är väldigt trevliga föräldrar faktiskt. Fina människor. Den där. Ja, det har du rätt. Ja, men hans... De är bra. Hans herr Fredriksson var något svår att stänga av, hörru. Ja, men Ingvar, om jag får avbryta dig lite grann när det gäller det här med generationer. Så är det väl ändå också på det sättet att vi... Det är inte så stor skillnad på dig och mig. Det är snarare en generationssak det här. Att vi har faktiskt uppfostrats till en helt annan värld och vi är ganska handikappade jämfört med de här som säger i 40-årsåldern idag. För de kan, brukar jag kalla för stekta sparvåldern. För att faktum är ju att vi uppfostrades egentligen enbart till lydnad. Vi skulle lyda och vi skulle ta hänsyn. Och det är åtminstone idag, de två begreppen, de är handikappade. Men till detta kommer ju också att en tidigare generation, vår generation, den fick arbeta mycket mer, enligt min mening, för sin framgång. Jag undrar hur många i den tidigare generationen som har tagit studenten per korrespondens eller gått på aftonskolor från måndag till fredag, år ut och år in, 3-4 år. Det är ytterligt få som skulle tänka sig att göra det idag. Vi fick aldrig lära oss att kräva. Jag har själv absolut inte kunnat få kräva ett enda bidrag i hela mitt liv. Jag var över 45 år när jag började studera på universitetet. Så har jag haft det. Ingvar och jag, vi har aldrig haft möjlighet att få studera. För vi fick börja arbeta som barn och sen så var det inte frågan om ens att vi skulle få studera om vi än var begåvade, vilket vi faktiskt var båda två. Visst måste de ha haft det kolossalt arbetsamt och jobbigt och fattigt och slitsamt. Och vi kunde ju inte sitta där och tävla med dem, ungefär det som man sitter och har krämper och den ena har värre krämper än den andra i all oändlighet. Så där kan man ju inte ha det. Du får ju alla möjliga
fantasier om att du ska kunna flyga och du ska kunna göra saker och ting som är rent ohållbara. Måste du förklara för mig? Med just den här meditationstekniken som jag använder så kan man säga att man vänder på tankeprocessen på det sättet att man följer tanken. Det kanske låter konstigt, men det går alltså att följa tanken från den här ytliga nivån ner till de här djupare, starka nivåerna. Och kan man göra det och så att säga behålla kvar en tanke på de här djupa nivåerna, då kan man alltså få vissa saker att hända. Och till exempel det här med att flyga och sådana saker. Det är alltså helt möjligt. Det här mysticismen påminner lite om den där kamrern vi träffade. Vet han som, när han skulle köpa gurka så fick de skära ett snitt i affären så att han kunde se att snittet var harmoniskt. Och skulle sterilisera grejer med kvartsbitar. Det var en festlig kille. Men det är pappa som äger det här. Det är han som bestämmer varenda grej. Så fort jag vill göra någonting och ha någon åsikt om någonting så är det i alla fall han som bestämmer. Camilla, förstår jag mig inte riktigt på det. Vad var det som hade hänt? Bara rusa upp ifrån middagsbordet. Ja, jag sa väl ingenting som var så farligt. Nej, men det var ju ditt tal som hon retade. Och sen, men när hon rusade upp, då var det ju för min skull. Hon identifierar sig med mig ibland och sin framtid ser hon i mig. I alla fall du som säger allting om hur det ska vara. Jag har ju ingenting att säga till om. Då säger du bara att jag är kommunist om jag säger att jag vill bestämma någonting. Ja, men ja, ni får förlåta. Men det är väl så faktiskt att det var väl verkligt roliga att vi kunde vara här ute och träffas under såna här enkla förhållanden som Georg sa. Det är en ny tillvaro hon ska in i. Hon är inte riktigt säker på sig själv. Ja, jag kan bara beklaga det här. Jag hoppas att vi ska kunna få trevligt ikväll i alla fall. Kära vänner. Nu vill jag faktiskt rikta mig mot värdinnan. Och tacka utav, jag säger vårt, hela vårt hjärta för denna utsökt goda middag som har kommit sig till. Och för er ett vänliga bemötande. För det säger sig självt när man har åkt så långt som vad vi har gjort er. Mellan 80-90 mil. Så kan man ju ha förväntningar. Men att det skulle bli så trevligt. Det tog jag nästan inte. Sedan är det väl våra ungdomar som vi har totalt gemensamt. Camilla och Göran. Som nu ska, vad de säger, knyta hymens band. Och jag tror jag vill kunna säga oss fyra att vi önskar dem all lycka till. Att de får vara friska och att vi får vara i deras gemenskap. Där du är. Vad har du Göran? Jag vet inte. Jag tror han har gått ut och gått. Men Camilla, hur kan du utlämna vår familj på det här sättet? Men då utlämna? Menar du att jag skulle ha hållit masken och inte visa vad jag kände? Ja. Som vanligt. Ja, du är expert på det, mamma. Du har lärt oss det i hela våra liv. Du har tutat i oss. Vi ska aldrig visa vad vi känner. Vi ska sitta där och hålla igen. Ja, det hör till uppfostran, det hör till stil, det hör till hänsyn. Mamma, jag ville aldrig det här. Jag ville aldrig att ni skulle bjuda ut dem hit, nu. Det här var alldeles för tidigt, jag har förklarat det för dig. Jag ville ha mera tid att tänka. Ja, men vi har tillsammans diskuterat det här. Jag kan hålla med om att det var pappas idé. Han tyckte det här var bra, men vi har inte menat något illa med det. Vet du vad, mamma? Ni har alltid behandlat mig som ett litet barn och så har ni bestämt över mitt huvud. Men jag vill inte det längre. Jag vill inte ha det så här.
Jag vill inte att ni ska bestämma över vad jag gör och inte gör. Nej. Och jag vet inte hur jag vill ha det med Göran. Jag känner mig jätteosäker. Ja, det förstår jag, Camilla. Jag förstår det. Jag vet faktiskt inte. Just nu måste vi ta hand om denna familj som har kommit hit. Det måste vi göra. Vet du vad, mamma? Vet du vad som är det värsta med dig? Det värsta med dig under alla år, det har varit alla de här gångerna när du har ställt upp och ställt upp och ställt upp. Och till oss har du klagat och klagat och klagat. Men du har aldrig gjort någonting åt det. Jag vill inte bli sån. Milla. Du har ju ställt upp på så mycket grejer genom åren, tycker jag. Hur kan det komma så att du aldrig har brutit upp? Ja, lilla vän, hur mycket... Hur tror du att man bryter upp så lätt? Det finns nog inte så många valmöjligheter som du tror. Om du bortser från alla de som bara ställs fait accompli, lite övergivna helt enkelt. Så för de andra alltså, så har de att välja på social trygghet, trygghet för sina barn och kanske att man går ut och står väldigt isolerad. Tycker inte du att det är dags att vi går ner och hälsar på våra gäster nu? Du, jag är ledsen för det här som hände med Camilla. Men och jag är tacksam för att du tog det så bra som du gjorde. Det är som du förstår, så var det ju väldigt pinsamt för oss det här. Och jag vet inte vad som flög i henne. Hörru Georg, jag ska säga någon sak till vi sitter på tumorna och anser här. Jag menar Oskar och Camilla. Ja. Sådana kontroverser förekommer i alla familjer. Men det är en sak som jag verkligen är brydd över. Och det är Görans liksom frånsteg ifrån ett fast jobb och sätta så kallas för att meditera etc. etc. Du, Milla. Mm. Jag tycker inte vi kan ha det på det här viset.
att meditera ända därhen att man blir dubbelt så effektiv. Det har jag svårt att förstå. Ingen får haka på det. Ja, visst. Det här är ju någonting, men har du problem, och jag förstår att du har det, vi har snackat om det förut då. Men då får du inte hålla på, du får inte hålla på att fly från dem hela tiden. Nej, men jag får inte särskilt mycket stöd från dig heller, för jag tycker du reagerar ju inte alls. Du fattar ju inte vad det handlar om på något sätt. Nej, jag har inte fattat det förut va? Nej. Det var egentligen först med medan som jag började fatta hur jobbigt det är för dig. Jag menar, du är ju inte 16 år längre. Nej. Det är faktiskt över 30. Jo, men i dagens samhälle, du är ju stor anhängare av till exempel det här roboter och datamaskiner, va? Ja, ja. Jag är stor anhängare, men jag ser det positivt. Vad heter den sista grejen som det experimenterar så mycket med den här lilla datan, vad är den heter? Någon sån här minidator. Ja, minidator, ja. Och då åker en massa arbetare ut, produktiva arbetare. Ja, ja, det gjorde den här traktorn kom också, va? Vilken traktor? Ja, jordbrukstraktorn. Jaha, men det är ju sengångar. Bilar, vad som helst. Men ska vi göra åt det tycker jag? När vi, menar, farsan och morsan är här också. Det känns helt jobbigt. Ja, men jag vet ju faktiskt inte hur jag vill ha det med dig. Alldeles bortsett från det här. Om vi säger traktor. År 1900 så fanns det en som heter Karl Marx. Har du hört som det? Ja. Har du läst Karl Marx? Nej, det vill jag nu inte påstå. Annat än valda delar. Just det, ja. Som passar dig, va? Ja. I produktionsapparaten. Nej då, nej. Vet du vad Karl Marx sa? Oh, vilken frälsning. Ångmaskinen kommer göra underverk. Ja. Det är gammalmodigt. Ja, men den gjorde underverk ett tag, inte sant? Ja, en liten stund. Ja. Men för vilket? När har du sett till exempel en jobbare och haft en ångmaskin i bakfickan? Men skulle du vilja vara utan alla de här tekniska framstegen? Nej. Men varför är du så rädd just för datorer och robotar? Det blir naturligtvis samma sak med dem. Att de kommer att öka vårt välstånd. Ja, visst! Ja. Sätt in en dator på ditt företag, va? Ja. Vad händer? Jag ska belysa det enkelt. Vi har företaget tillsammans, du och jag. Och så kommer tekniska personer och säger, nu sätter vi en robot eller en sån här dator, va? Ja. Permitterar, vi har, vår stam är ungefär 250 man, va? Vi permitterar 250, eller 150 stycken, sätter in roboten och säger åt fackordföraren, avskeda inom 6 månader. Vad kommer de? Det måste vara så det stora produktionskapitalismens lilla arbete. Det är som en avföring, tror du. Livet är en kamp, va? Det har vi hört, farsan och morsan, de kör ju alltid med det, va? De har ju liksom, de har minsann kämpat och... Ja, men det har de ju gjort också. Ja, visst har de gjort det. Men jag menar, och då har det liksom blivit någon slags sanning, va? Att livet ska vara en kamp. Men det är fel. Livet är ingen kamp. Men vi finns här, du och jag. Mm. Du och jag. Bara för att ha kul. Är du inte klok? Jag tycker inte du är klok. Det alltså. Nej. Men, jag tycker att det är arbetet som är meningen med livet alltså. Ja, om det är roligt att arbeta så är det meningen. Nej, men snälla du. Och vi har ökat välståndet alldeles påtagligt, inte sant? Det är bara droppar som faller, förstår du, från vår herres bord, förstår du. Droppar? Bara små droppar. Du som aldrig har provat grävt ett täckdik eller ett vanligt dike. Du som aldrig, jag säger rent ut åt det, du som aldrig höll in timme ryxa eller någonting, va? Vad händer idag? Nu har du maskinen. Vad tror du som höll yxan vägen? Helvete med dem. Nej. Åt helvete med dem. Ja, vad har de? Jo, det måste ju vara en förskräcklig massa människor som höll i yxor förut och gick bakom plogar och hästar. Ja. Men inte har vi hela horder med människor som är arbetslösa för det. De har bättre och trevligare arbete. Jag ska inte arbete. Sortera upp vårt svenska kära rike. Man, det igen. Det verkar så. Jag klagar inte. Ja. Jag är ju pensionär som du vill. Ja. Men en sak ska ta honom för att förstå. Att de har flyttat 250 000 människor från ena ändan ner till den andra ändan, förstår du. Och ska försöka inbilda sig, utbilda folk som ligger i 40-50 års ålder. Vad är det då? Det tar med fan ingenting. Det gäller alltså att ha en positiv livsinställning, va? Och se det roliga i allting. Jag kan inte i och för sig säga att alla jobb är roliga, men man får försöka ändå att
se det som är positivt i det som händer, va? Du, nu hämtar vi grodan. Principer och en brist på moral, tycker jag. Ja. Som jag tycker du har, va? När vi snackar om värderingar och grejer, och vi snackar om vad vi har bakom oss, så tycker jag det. Och det är en kontur som jag saknar. Någon sorts hållning i moraliska frågor som jag saknar. Okej, Inga, då ser vi då. Men sen är det en fråga om hur mycket man utsätter sig för och hur mycket man väljer att finnas i den här miljön som är så jobbig. Det som det leder till verkligen, det är ju att man tar avstånd ifrån den. Det har jag ju försökt att göra. Och det tycker jag att jag har lyckats med ganska bra. Men det är verkligen jobbigt att komma tillbaka i den här miljön och uppleva de här grejerna och känna styrkan i avskyn för allt det här som man ändå varit utsatt för, va? Okej att det verkar tonårsaktigt. Jag tror inte man kan begripa det om man kommer att ha annorlunda grejer bakom sig faktiskt. Jag försöker stanna kvar och snacka med mig. Det här, ser du, det är själva prototypen till flipperspel. Flipperspel. Det verkar vara samt för grodan. Ja, här ser du det mesta. Ja, inte grodan, men ändå. Poäng fick jag alltså. Ja, fick jag poäng. Slagen, gosse! Slagen! Jag hittar ju inga ord, du. Ska jag göra? Jag vet inte. Jag har ingen lösning. Barnet. Ja, det får bli en senare diskussion, tycker jag. Älskar inte du mig, eller? Ingvar. Ja. Är du vaken? Ja. Vet du, jag har gått runt omkring här ikväll och tittat omkring. Och det här är så stort och det är alldeles liksom då jag var piga på reviret. Man sprang från morgon till kväll. Och det känns precis på samma sätt. Som då jag gick och neg och sa jag här och jag fru. Och jag känner mig så underlägsen. För de är ju så bildade. Men det syns att de är sällskapsmänniskor. Ja visst är de väl trevliga. Verkligt. Men Göran förstår mig inte på. Han och jag som hade så fin kontakt. Det går bara fundera och även meditation, så jag tror. Ja, man skulle ju vilja ha kvar eller få tillbaka den gamla gemenskapen som vi hade. Då vi var som ett allihopa.
Det blir den mest Georg och Inga som får ha hand om våra barnbarn. Vi kan ju aldrig räkna på att han skiter hem till oss. Vi är bara gammal farkar i bil. Men jag får göra. Vet du, Valborg, jag tror inte att du har fått en alldeles riktig bild av min tillvaro, alltså Camillas tillvaro. Den är väl inte lika välmående som det kan te sig. Så du menar att jobbarna har för mycket betalt? Nej, det har jag väl inte sagt. Jag har sagt så här. Att det är klart att om du har en industri eller ett företag där omkostnaderna totalt sett, inklusive lönekostnader, är så höga att produkten inte kan säljas därför att den blir för dyr. Tänk om Georg till exempel hade haft någon som helst möjlighet, tid och möjlighet att reparera här ute i det här huset. Det har han ju inte. Du måste väl ändå ha sett hur skamfilat det är. Han har ju inte någon som helst möjlighet att vara här ute. Han kan inte göra det enklaste göromål. Inte därför att han inte kan, utan han har helt enkelt inte tid. Och vi skulle absolut inte ha råd med att anställa hantverkare och sånt. Vet du, det här med arbete, förstår du. Jag har en känsla av att du och jag har precis samma uppfattning av betydelsen av arbete. Så det har inte våra barn. De vet helt enkelt inte vad riktigt slit är. Känner man alls förtvivlad igår? Alltså jag tror att det är hemskt bra att få den där speglingen som du gav mig igår. Det är den enda möjligheten att komma igenom de här grejerna. Precis. Det tror jag. Ja, just det. Men hur blir det med oss nu då? Jag tycker så här, va. Du vet att jag älskar dig. Det är du säker på. Eller hur? Jag älskar dig också, det vet. Men jag skulle vilja ta det här från andra hållet. Jag skulle vilja ta chansen att snacka med mamma och pappa först. Va? Det är liksom den grejen jag har missat. Jag tycker att jag skulle vilja tala om för dem att nu är det så här att nu tänker jag inte låta dem bestämma längre. Jag tänker inte göra det. Jag tycker lite synd om dem också. Jag tycker att jag har varit lite taskig faktiskt. Mm. Så att jag skulle vilja göra så att... Skulle du kunna tänka dig det att du och dina föräldrar åker hem?
Nu har det ställt till den illa. Här har mamma och jag försökt att ordna så att vi skulle få träffas och lära känna varandra. Sen bara tar du hänsyn till vad du är på för humör och hur du tycker och tänker. Här har Görans föräldrar kommit ner uppifrån Västerbotten och så ska jag åka hem nu när vi skulle ha varit här några dagar. Egentligen är du jävligt nöjd med att de åker hem. Är jag nöjd? Ja, det är du. Det är jag inte alls. Jo, du bara varför skulle jag vara nöjd? Du på mig hela tiden för de här grejerna som händer. Varför skulle jag vara nöjd? Du gillar inte det här alls. Gillar? Jag gör det här för din skull. Fattar du inte det? Men du tyckte inte om dem. Tyckte om dem? Nej, du bara spelade alltihopa. Faktiskt. Jag känner dig vid det här laget. Nej du, då gör du inte det. Jo. Jag tyckte om Ingvar. Ingvar och jag här. Vet du vad? Vi har samma bakgrund. Så här vänder du varenda situation, pappa. Varenda grej vänder du på det här viset. Och så lägger du skulden på mig. Så att det går till helvete med dig. Då får du säga till ordentligt i förväg då. Att jag vill inte ha någon inblandning från dig överhuvudtaget. Nej, men det, då får du säga det ordentligt. Och du ska slippa det i fortsättningen. Ja, det kan du vara, vara säker på. Det var dumt att vi inte hade snackat igenom det här innan. Det håller jag med dig om. Det var jävligt dumt. Jag trodde du skulle vara tacksam för det här. Faktiskt. Tacksam. Ja, tacksam, ja. Mm. Ja, för skulle du och Göran bara gifta er och sen utan att ingen, hans föräldrar känner inte oss. Vi är inte dem. Va? Det är klart det hade varit enkelt. Pappa, det har ju ingen betydelse egentligen. Nej. Familjer har ingen betydelse överhuvudtaget. Nej, men det här är ju mitt liv, pappa. Ja, jag har ju gjort fel. Jag håller med du om ska, det. Ja, du gör det nu, men det är lite för sent det. Nej, det är inte hur tror för du sent. Hur tror du att Ingvar och Valborg ska känna det? Och åka hem nu. Va? Hur tror jag känner då? Ja, du känner det. Skulle du ha tänkt på tidigare hur du känner det. Men du ska slippa det här. Var du så säker? Vad tror mamma säger om det här då? Det vet jag inte. Jag får prata med henne sen. Vet inte. Ja, hur hon ska känna det. Hon känner det väl lika hemskt som vad jag gör. Tror hon har gillat att ställa upp på alla de här grejerna genom åren som du ställer krav på? Det är klart att hon inte har gillat det med allt arbete som hon har haft. Det har du heller inte tagit någon hänsyn till. Nej, men jag kommer ut här varenda jävla sommar och jobbar och sliter. Gör du det? Du kommer hit ut varenda jävla sommar som du säger och har det skönt. Hörru, du gör inte ett handtag in i det. Är mamma och jag som sköter om. Så det är för min skull du kommer hit ut varenda sommar då? Nej, för att jag tycker om att vara här. Ja, men det är du som bestämmer. Bestämmer vad då? Har jag bestämt vad du gör här på somrarna kanske? Jag är ju knappt här själv. Jag kommer ut någon lördag, söndag. Det är alltihop det. Vad gör ni under tiden? Har ni bekymmer med mig under tiden? Vem är det som sköter om det här stället som är ditt pappa? Har du tänkt på det? Sköter om det? Ja. Vem har skött om grejerna här ute? Sköter ni om några grejer här ute? Ja, tänk för att vi gör det. Jaha. Hur tror du allt käket kommer till då som är här? Och hur tror du allting hålls rent? Ja, maten, den ska man väl ha var man än är. Ja, men säg till då om ni inte vill vara här ute. Nej, jag vill vara här ute men inte på dina villkor. Nej. Ja, då får ni vara här ute då så stannar jag i stan. Jag kan åka någon annanstans. Det är en jävla dålig lösning alltså. Dålig lösning. Om du var vantris här ute hela tiden. Och det har väl inte med det att göra. Utan nu har du förstört det här för oss. Och för Göran. Och för, nej, och för Valborg. Och för Ingvar. Det har jag inte gjort, pappa. Och för mamma. Nej. Men jag börjar fatta att det här har varit fel från början alltihopa. Ja, och då det kunde du väl åtminstone haft så pass mycket disciplin. Att du hade kunnat hålla dig ett par dagar. Jag är jävligt glad för att jag upptäckte nu och inte har gått på som mamma och du har gjort. Mm-hmm. Ja, så man ska sitta när man blir 60 år och tänka efter, fy fan, det här borde jag gjort för 20 år sedan. Så att mamma och jag har haft det så eländigt då förstås. Nej, men jag har till ju sett att du får det bättre då. Efter dina mönster. Jag har ju levt mer i 30 år. Jag vet ju vad jag tänkte ska gå för. Det måste ha varit plågsamt förstås. Nej, det har inte varit, pappa. Men ni har ju inte haft det så jävla enkelt och så jävla harmoniskt. Eller hur? Det har stört dig. Och det vet du lika bra som jag. Ja, det finns väl inga relationer som är såna att det är frid och fröjd ständigt och jämnt. Nej, det gör det inte. Nej, det kommer du att finna också att det inte är så lätt. Det har jag redan funnit, pappa. Jag har faktiskt varit gift en gång förut. Där dina värderingar var med och spelades roll i det här att det blev en brytning mellan Lasse och mig. Det var mitt fel det också då. Ja, det var dina kan värderingar. Du inte tänka dig att det är något fel på dig någon gång också? Va? Ja, det är du som uppfostrar mig. Det är jag som uppfostrade, ja. Ja, det har inte gått. Det har inte gått. Nej. Från början. Nej. Du kan hålla på du med dina kurser i psykologi. Och nu tror du att du är duktig och bra.
Nej, gå du till din flumpedagogik här och sen får du klara dig bäst. Ja, det tänker jag göra, men jag det är bra. Gör det då. Nu får jag ta och köra hem de här. Det är ju... Usch. Fan är det som har varit ute i båten? Ska du inte säga att det är jag som vanligt nu då? Ja, det skulle inte förvåna mig. Ja, ska vi gå ner till båten då? Kör. Ja, men ta det försiktigt.